Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå allihopa och varmt välkomna till nya min kanal. Så i FIFA 22 har jag basically två konton. Först main-konto där jag spelade ganska mycket tills typ Team of the Year. Och sen saktade jag ner ganska mycket, för då startade jag en Road to Glory, Eusebius 11. Fram tills ungefär nu så har jag spelat jättemycket på Eusebius 11. Det är bara ibland då har jag varit inne på main-kontot och öppnat lite paket och sådär. Men efter att jag öppnade mitt Iconswaps-paket på Eusebius 11 plus också ett Moments-paket och fick Carlos Alberto för tredje gången, så fanns inte jättemycket kvar att göra. Just nu det enda vi behöver göra på Eusebius 11 är att typ komma till Elite-versionen, vilket är varför jag för några dagar sedan bestämde mig för att gå tillbaks main-kontot och påbörja Iconswaps här istället. Och såklart Iconswaps är uppdelat i, vad säger man, två uppsättningar. Så i denna uppsättningen kan man bara få 9 poletter, vilket inte ger en jättebra sak. Vi ska kolla på lite senare i videon vad vi ska välja för Iconswaps. Men det enda ni behöver veta är att jag hade noll. Jag hade inte fått en enda polett från någon Iconswaps på detta main-kontot. Så för 7 dagar sedan så satte jag igång och började grinda på detta kontot igen. Klubben såg juicy ut, så vi hade inga problem med spel eller någonting. Så det var bara att spela matcherna, helt enkelt. Så det var lugnt med att spela Iconswaps. Alltså det är ganska bra i squabbles och allting, men alla är gangster tills de inser att man måste spela weekly för att få en ikonpolett. Som tur är så har jag Alexander Pato. Och om ni inte visste, jag har redan gjort en video på Alexander Pato, men han har äntligen ett in-game face. Eller men han fick det för flera månader sedan. Men jag har inte spelat med Alexander Pato tills hans in-game face kom. Så det var lugnt. Alltså vi hoppar in weekly. Och med detta laget, det ska väl ändå vara ganska lugnt. Vi bör inte förlora så många matcher. Vilket är första laget vi möter. Wow, det där var inte så bra. Jag var inte ens ironisk när jag säger att Alexander Pato var faktiskt bra. Alexander Pato, bara, jag vet inte vad han tog innan matchen, men om någon anledning så lyckas vi klå den här killen. Och ganska bra också. Jag menar, det här är första matchen för hela weekligan. Och jag har inte spelat weekly på detta kontot på flera månader. Laget måste ha varit väldigt bra denna dagen, för vi lyckades av någon anledning sätta 3 mål förbi Lev Yashin. Jag tror att det var Yashin han har, förmodligen är det Yashin. Alexander Pato fick en hattrick. Alltså, jag menar det kortet är sjukt. Så squabbles gick bra, en liga gick bra. Om ni inte visste det, i såna här ikonbyten, du kan basically, oftast kan du få 2 stycken i en. Till exempel här, du kan antingen ha 11 silverspelare från portugisiska ligan, eller 11 portugisiska ligaspelare fast att alla är först ägda. Så du kan basically få 2 objekt per match om ditt lag fyller om kraven. Så kolla ni ganska noga på vad ni gör. Men weekly gick faktiskt väldigt bra. Alltså jag vet inte om det bara var för att det var första weekly tillbaks för mig eller någonting, men vi fortsätter göra mål. Anfallet var sjukt. Alltså mittfältet, bara det var jättebra gameplay för mig. Så jag lyckades vinna till många matcher för att få Champions slutspels inbjudan. Och basically vid det här laget tror jag att jag behövde vinna typ 9 för Champions matcher för att få poletten då. Vilket, det låter ganska mycket, men alltså för Champions, det är ganska lätt just nu helt ärligt. Jag tror att jag kommer visa mina rewards i denna videon och ranken jag kom. Men helt ärligt nu, om man vill komma bra rank, då är det ganska lätt. Alltså det här är typ bland de lättaste åren det har varit med för Champions, i alla fall enligt mig. Men weekly gick bra, squabbades allting, en liga, alltså det bara rullar på. Som ni ser här, jag klarade objekt efter objekt. Samtidigt, det tog också tydligen 6 dagar för mig att komma bara halvvägs vad det ser ut som. Men jag grindar liksom inte varje dag, så jag tog det ganska stadigt fram. Jag är inte dålig, okej? Okay? Jag är inte dålig på barnspelet FIFA 22 Ultimate Team. Men när jag blev klar med weekly objektet i Iconswaps tänkte jag att, men jag kanske är klar nu, jag kan avsluta allt annat. Men så kom jag till ganska bra odds egentligen. Vid det här laget behövde jag vinna en match till för att få rank 4. Och jag tänkte, alltså jag brukar egentligen komma till rank 6, men av någon jag bara fortsatte vinna matcher. Så basically, ni ska få se detta live. Så här har ni det, live sista matchen i weekly-ligan. Okej, okay, den här matchen avgör väldigt mycket. Det kunde vara bättre lag. Okej, det är inte så dåligt. Okej, okay, Neymar. Förbi för honom. Ja, oh, där är mål. Snyggt, okej. Okay. 1-0, 1-0. Efter 8 minuter, det ser bra ut. Jag trodde vi skulle förlora den här matchen hårt, men okej. Okay. Åh, Trent. Åh, oh, jag har så tur. Oh my god. Helt öppen här. Inte Daka, ja. Han kan nicka baken till Pato. Yes! Okej, okay, vänta, 2-0. Om vi kan hålla detta, boys. Vi har ranken då.
Rank 4 tror jag, vilket, okej, okay, rank 4 är inte alls bra. Men ej, det är första gången jag har kommit där. Boys, det här måste vara en vinst. Det här måste vara en vinst. Okej, okay, till Vera. Okej, okay. Ärligt talat, jag har spelat svåra matcher, men vi kom äntligen upp till rank 4. Vilket, ja, det är fortfarande jättebra. Jag hade kunnat försöka komma till bättre ranker, men jag ser inte poängen, för vi kommer ändå få dåliga saker ur detta. Vi kan lika bra öppna rewards nu i denna videon. Slutspel 4 på mainkonto. Det var väldigt länge sedan vi spelade weekly här också. Tre spelval, ganska bra. Vi testar dem bara, vi kommer ändå inte kunna få en buffa eller någonting. Vem är typ den bästa denna Team of the Weekend? Barella är förmodligen bland dem. 88 rate, mittfältare. Okej, okay, det är bra. Vi kör bara andra, för tredje tror jag inte kommer vara jättebra. Jag känner på mig Brant. Den där mittfältaren, alltså 91 pace och hooligang. Vi tar det. Sista nu. Okej, okay, vad har vi? Säg bara Nunes. Yikes. 92 fysik, är han så stark? Jag menar, när vi ännu håller på, vi kan lika bra ta vårt Team of the Week-paket premium. Jag menar, det är ingen dålig Team of the Week, den är väldigt bra, så vi behöver egentligen inte spara den. Jag har dock sagt att Packlack förmodligen är ganska dålig nu, vilket vi kommer bevisa här. Oh, det är inte ens walkout. Gerhard. Oh, wow. Gud. Men efter Week League var det bara dags att avsluta en liga. Det enda jag hade kvar från Icon Swaps var Bundesliga en liga. Så nu är det dags att spela de sista matcherna och sen har vi det äntligen. Oh my god, det här är epic. Jag är äntligen klar. Se nu hur många saker jag har avslutat. Oh, ett par game med draftplätt. Synna draft suger nu. Kolla här på milstolpar. Vi har 5 avslutare på ikonbyten vanligt. Premier League avklarade sedan jättelänge sedan. La Liga också. Bundesliga blev precis klar med. Och det jag tror att det är alla också. Så om ni ser här dock, vi saknar en polett. Jag har inte ens gjort denna att vinna 6 skapatsmatcher med EFL-spelare. By the way, vi har typ 2 timmar på oss. Jag hade varken hunnit eller orkat göra den. Men om vi kollar här på byten, jag behöver inte göra den. Det logiska att ta ur dessa byten är typ dessa två. 25-82 plusspelare och 25-82 3 plus spelare, då blir det 8 poletter sammanlagt och du får 50 spelare, varav säkert typ 7 av dem är walkouts. Men vi är inte smarta, vi gör allting för content, vilket är varför vi idag ska ta detta förstklassiga ikonpaketet. För 8 poletter, vilket vi precis har skaffat, så får vi en garanterad förstklassig ikon, en prime ikon, helt gratis, helt gratis. Det är det sjukaste jag hört. Om vi bara kunde få 2 poletter till, vi kan maximalt få 1 polett till, så då kan vi bara få en storage code, vilket fortfarande är bra. Jag menar, jag hade inte ens varit missnöjd om jag får honom ur detta paketet. Men om vi bara hade gjort 1 polett från första iconsopsen, så hade vi kunnat göra denna medelikon slash förstklassikon 91+. Det ser fint ut. Men idag så är det dags att göra detta prime ikonpaketet. Man underskattar verkligen hur lång tid det tar att hämta alla dessa poletterna förrän man faktiskt har gjort det. Vi ses när jag har klar med hämtat allt detta. Och sen ska vi öppna en gratis prime ikon på detta kontot. Jag har inte varit inne och spelat seriöst på mainkontot på flera månader nu, för att Eusebius 11 har varit så kul. Men idag så är det dags. Om vi får någon sjuk nu, då kanske vi måste typ sätta Eusebius 11 på en timeout. Bara pausa lite från den serien. Vi får se. Okej, okay, vi ses snart. Mörfeldt, välkommen in i klubben. Det här är den sista poletten vi hämtar. Vi är klara, boys. Nu är det dags att bara lägga in allting i prime ikonpaketet. Jag tror aldrig jag någonsin har fått en bra ikon ur ett vanligt ikonpaket. Det är spelvaran som gäller för mig. Vi lämnar in allting i ett förstklassigt ikonpaket. Åh, oh, wow. Okej. Det här är sjukt. Ska vi ens öppna det? Vi måste öppna det nu. Men, som jag sagt i en annan video, jag tror att packlacken typ är i botten nu. Men här har vi det förstklassiga ikon. Vi har också 18 paket i butiken. Jag kommer nog spara ihop en del paket tills Team of Season kommer ut. Vi kommer såklart öppna så många paket när Team of Season är ute. Jag vill försöka streama mycket oftare, göra daily uploads och allting. I de flesta videos när jag öppnar ikonpaket brukar jag snacka jättemycket innan och sådär, och bara göra reveal, dra ut på jättemycket. Nu, jag vill bara se, vem har vi prime ikon på mainkontot? Om vi har Brasilien så är det, okej, okay, det kommer inte vara någon bra. Zidane säger jag faktiskt aldrig. Det är bra, okej, okay. Striker. Butragen har varit bra. Jag hade faktiskt ganska höga tankar, men det hade väl typ kunnat vara sämre egentligen. Det hade kunnat vara sämre, för vi hade kunnat få en typ
Nej, det hade nog inte kunnat vara sämre. Men där har ni det boys, det här är vad jag fick för att gå in på ett konto jag nästan aldrig spelat på. Spelat en massa iconshop, skaffat mig 8 poletti. Jag vet inte hur många matcher jag behövt spela, men det var ganska många. 92 rating på en ikon är ganska bra, men det är ingen jätteanvändbar om jag ska vara ärlig med den pacen. Men om ni har tyckt om den här videon på något sätt, glöm inte att tumma upp den här videon och prenumerera då. Jag har varit Score, ha det så jättebra, och hej då.